jag vill köra Nuke. Catchy och Nuke. Kua för Catchy och Nuke. Das två. Snälla inte Nuke. Men cash där lite cash, vi slår bara på den. Varför bär en beatboxer? Ja. Förlåt. Hi. Hi, just wanna tell you how I'm feeling. Kör då. Make you understand. Linus. Never gonna let you down. Never gonna go around. Never gonna move it down. Thank you. Vi börjar T, fan. Men T är bra. Get massa, du måste bara lita på dig själv. Ja, men jag litar alltid på mig själv. Något. Ja, men nu måste du göra det. Jag litar på dig, då måste du lita på dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig, ge mig en kram. En riktig kram, kom. Men alltså, jag tror du vill. Akta, han är där. Kolla här. Ni står kram och så ni inte jobbar. Nej, vi är inte döda. Jag blir... Oj! Rätt i foten! Aj, helvete! Aj, helvete! Jag kommer inte upp och säger något. Har du problem? Oj! Alltså, låt dem stanna där. Kommer för att komma ut och klä. Låt dem inte gå ut och klä. Yeah, well, you. Men jag behöver reloada. Fuck, kungen, vad fan gör du? Men du är nice. Oj, han har det. Nej, han fick mig fan i helvete. Kolla här nu när jag drar dem. Fan, det är en lagfrån som vanligt. Aj, yeah. Nej, det var meningen. Den bara flög så faktiskt. Jag vet inte hur det hände. Ja, hur känns den då? Hur känns toa? Torra faktiskt. Inte stort, men... Datt vassil låter rätt röd, du. Last kill. Lagga bals. We gonna... Kolla, du räddade jättemassa genom att döda free. Yeah, we go outside. Kolla, nej, outside. Skriv inte good luck. Vi ska vinna. Ja, exakt. Du ska inte ha bra luck. Du skrev bara have fun. Okej, förlåt. Jag ska rätta mig efter det. Okej, kolla här nu, min supernova, nu jävlar. Jag behöver leva. And we will never ever ever Vill du riva nu? Ja. Men Kom här, wow. Jag håller sket. En är i ram. Ja, visst. Ja, det är gross. Ja, han var väldigt bra. Men kommer vänt nu. Vänt. Nej, det var du och Haj alltså. Alltså jag sa inte böj till dig Haj, så det var bara okay. Kram. Nej, den är ingen kram. Nej, den hoppar vi. Var går vi? Vi går outside. Kör dem. Nej. Jo. Det var vissa som var med mig, men... Jag var med framme på det. Ja, jag var med. Jag har bara fått på det. Lugn här. Akta, han står där. Ta honom. Nice, går ner en planta. Jag vet inte, har de gjort om nu? Ja. Åh, fan. Det är, vet du det?
Vill du sätta den ner? Den ner, längst ner, den ner, längst ner. Sätt den ner här, där, där. Visa inte pipan. Nej, Linus, chilla. Du ska inte vara så aggressiv. Nej, Chilla, chilla, chilla. En, jag vet inte vad, ramp. Chilla, Linus. Oj, ja. Oh, Linus, där har vi han. Perfekt. Linus. En till här, chilla nu, chilla. Chilla, du går inte fram. Linus! Gå inte fram! Ja, men så jävla killkost eller? Nej! Jag såg inte. Ja, men chilla. Alltså, så jävla kill. Han går upp. Han kommer. Han är fönstret. Nej, han var inte fönstret. Han är inne. Nice. Han kommer ut som scenario. Någon bostad med på sidan. Någon bostad med på sidan. Nej, outsider är nog det bästa. Jag var aldrig på Vi går outside till A. Kör. Nej, jag köper också. Jag blir. Jag bostar. Jag går outside till connector. Men eller du, det är YouTube där. Ja då. Vad ifall du vinner? Bra. Ja, just det, man får sjunga så. Men jag tar bomben. Gud, det är ju normalt med däggen, va? Fettar med det. High goes by. Again. As usual. Det går bra. Ja, jag ringer på dig. Jag ringer på dig. Oh, kör! Ja, det tror jag är nog fint att gå ut nu, va? Ja, planta. Oj, en pippad vän. Nej, en till vän. Vänt. Ventilationen, gå ut nu. Där går ner dörr. Tack, dumbrubbe. Sätta beatbox. Okej. Vad är det? Vad är det bara? Nej, sluta. Slå! Jättejobbigt. Jag övar. Jag försöker bli bättre. Nu vill jag kicka era bästa. De vill kicka ut era säker. Han är kickad, nej. De kickar era säker. Det är fan bra. Han har spelat på 100 timmar och jag säger fick en... Oj, fan. Det var inte en. Man behöver inte ens krama tillbaka, okej? Han är fel. De andra vill bara parkera. Nej, men vi flyttar fansen, eller? En är ute, alltså. Varför kommer jag alltid ner med 11 HP? Hör du, alltså, skojar du? Simon, vänt. Ja, akta en av när han kommer, vänt. Nej, det är han inte alls, gjorde jag. Nej, han kommer ner över dörren, två kommer dörren. Han är nere, Benny. Åh, han fick 85 på honom, vet du. Kom igen, va? Stekvittor, du kommer dö. Ja, gå. Nej, jag dör ändå, jag hinner inte. Jag hinner inte gå någonstans. Han kommer dö. Han dör. Tog han inte? Fan, jag deserverar ju. Han... Älskling, droppa. What? Okej, det var lite... Jag behöver inte tro. Okej, okay, ja. Jag är lite rädd. Ja, jag med. Simon, vi drar. Nu. Leftar. Dra. Nikadon är kung, ja. Disconnect. Ligger vapret på de minnen. Där de har yllet sig på fajsen. Vem kastade dig för att du inte hade den? Oj, ursäkta. Ja. Jag tog den, vet du. Jag hjälpte dig.
Varför är outside hela tiden? Snart kommer de stå alla här. Oj, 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 oj. Gå connector. Connector, finns det connector på den här mappen? Ska jag blanda den? Nej, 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 nej. Slå, slå, slå. Jag kan bara. Så. Nej, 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 haj, nej. Jo, det är det. De har två bottar. Ni bara ser kolla på dem. Jag tänker att man kan plöja igenom en match. Genom match. Men du kan inte droppa bomben där. Ja, men ta upp den då. Du vet. Jag vill ta bomben med A. Alltså, jag var ju så sent på killbomben. Alltså, det var min smoke. Vad sämst var smoke du sa då? Nej, är jag inte smoke? Jag ser. Ja, jag missar alla smoke. Jag tar, jag tar, jag tar. Men du... Bakom dig. I stan? Ja, exakt. Han plattar på grabbar upp. Skyndpåsen i vädret. Jag tror inte det var så bra det där. Det var jättebra med det för. Eller bot. Jag kommer vänt. Sätt dig ner, Leos. Jag kommer. Akta, jag kommer se pipan. Oj, men du kan titta kvar. It goes wild. Ja, men vi måste ju lolla dem. Jajamän. Vi går på B. Om vi kommer med 15-0 till 10, då är det easy, okej? Om det står 14-0, får jag köpa nigger? Jo. Jag har bra rekylhantering. Vet ni, jag har bra rekylhantering. Om det kommer 14-0. Ja, 14-0 då får jag göra det. Vi går ramp. Nej, det går inte. Vi alla bara står still och så får vi bara en kill. Nej, Ja.
Alltså så köper du negge din jävel. Sa ju negge. Varför ska köpa negge om inte jag? Ja, men han är... man gjorde det utan tillåtelse. Du knivar. Nej, jag gör inte det. Jag gör inte det, jag knivar jag dig. Jag borde ha en knivar jag dig. Don't you dare. Vinner vi, vinner. Är han någon negge som är ändå hård? Oj! Jag hoppade ner i en brinnande vänt. De var det bästa av valet ur. Ta den andra! Ditt fin! Vem jag kan du droppa? Behöver du droppa? Massa bitar eller? Nej! Färja, vi byter! Please! Ge mig en runda med! Ett försök! Nej men sluta, ni är inte så rädda. Jag fick inte ens köra en negge. Ja men det är bara ännu bättre. Jag fick inte köra en negge nu då. Ja, du går inside här nu. Ja, vi går ju A nu. Han tar mig. Han stoppar mig. Åh, alla tre HP! Planta bomben! Vad fan, det är ner i snubbarna om dem! Alla, kolla på min del! Kolla, jättenasset! Det här, du måste öva på ett ligger i, okej? Lär dig inte den bästa ligger i, man är ner i snubbarna. Vad han då? Jag fick honom. Lol. Det är easy. Det kommer inte till där, han kommer komma här, kolla här. Han kommer ploppa upp i den här världen. Svär, 100%. Jag kan bara ploppa upp den. Nej, Linus är den där nere. Linus får ploppa upp där. Linus får ploppa upp där. Det är bästa nickbeamet i stan. Det finns ingen stan. Mikrofon muted. Mikrofon. Nej, fuck, jag tappar ner. Du, skicka hit den där jävla nicken. Den är min. Nej. Försök inte. Alltså när vi kommer typ till 10-0, om vi innebär den här rullen så blir negget vann inte. Okej. Jag kommer plocka med skills eftersom jag har negget på maxen. Men jag vet inte om jag har råd till det här. Ska du lägga hemma i alla fall? Ja men jag vill inte. Ja, jag går outside the scene. Nej, två outside. Planta bomben. Planta bomben, idiot. Bra, men jag. Kolla. Aj, han är jävlar. Aj, förlåt. Oj då. Nu bygger jag nicken på grabbar. Det var en som inte kom i mamma. Kolla. Spelar som nere. Nicken, grabbar. Okej, ni alla köper nigger, och så går ni inside, jag så går jag själv outside. Nej, jag går outside. Simon, jag har ingen kev. Kolla min nigger, min nigger. Vänta, kolla. Nej, kolla. Det är inte bra. Det är den här, kolla. Är det mitt kiv? Fan, det är dit då. Samma liv, oh, jävlar! Jag sa det! Jag får men alla är ju outside! Bästa ligger i stan! Jag ska kolla på Simon. Nej, Lars-Olof, han har kunnat alltid ligga över igen alltså. Alltså, nej, vilken plan! Lars-Olof, vad fan? Han är här, kolla. Visst är det. Meningen. Lägg han! Åh, 2 no-scope. Oj, genom! Oj, ja! Jag har inte reloadat, men chilla, jag kommer nog på. Är det många? Här är bra. Här är det bra. Åh, jävlar nu. Kan han droppa? Asså, det är det bästa gamet jag spelar på länge. Jag droppar fenigt. Simpa, ta den. När man har tillåtelse att köra en nigger, då är det fan bästa gamet alltså. Ja, asså, jag går fan bra staxen då alltså. Du, jag kommer fan höger. Jag låg sist på scoreboarden förut. Nu är jag sist. Nigger, too strong. Kom, Victor. Nej, men, du är jag.
vi går in där. Från outside. Vänta, jag får den. Ja, 68 meter. Åh, fint. Det är en garage. En garage. En garage. Han gör en ny. Ja, han är dig. Det är två stycken där inne. Fan, jag sitter i hörnet, Linus. Längst in i hörnet. Men alltså ni är sur. Alltså... Ja, okej, inte den där gubben. Victor. Var det jag? Seriöst. Nej, Linus. Tjejerna längst ner på scoreboarden igen. Ja, men alltså... AV. Ja, men det finns inget annat jag kan säga när du bara håller på. Lol. Det borde jag döpa min video till. Peka på. Men då kan jag inte vinna nu, grabbar. Nej, jag måste... Det kommer inte vara det. Alltså, köp Nicke, Nicke, när alla kan inte köpa. Va? Va? Där kan du flytta med dig. Ja, men jag ska spraya sen. Kom. Ja, faktiskt. Tack. Jag älskar dig. Så jävla nice. Jag
träden innan han går för planten. Kolla nu, kolla nu. Kolla nu, du, får jag ta den här nu? Nej. Jag ninjar! Jag ninjar! Jag ninjar! Jag hittar inte bomben! Alltså jag har tre... Alltså, jag har tre knivar här. Alltså jag ser hemma igen. Men jag går bättre stats än Linus. Han har dött mer. Hej, nu går vi kniv. Här. Jag försökte säga mig. Okej, det är en där ute. Outside. Han är typ kanske där, snart där. Där vi går. Well played, one and team left. Det är min ingen aning om vad han säger.